Ylva Johansson, vad gör regeringen för att stötta industrin med kompetensbehovet? Det viktigaste är att vi lägger om politiken och satsar nu väldigt stort på utbildning och inte minst utbildning som är yrkesinriktad och som ligger närmare industrins behov. Till exempel att vi bygger ut yrkeshögskolan väldigt kraftfullt och att vi gör den mer flexibel så att man till exempel kan läsa den kursvis. En annan viktig del är att vi avreglerar arbetsmarknadspolitiken och arbetsförmedlingen så att man förhoppningsvis som arbetsgivare ska märka att det är lättare att hitta skräddarsydda lösningar där man för rätt person ska kunna skaffa sig rätt kompetens också för att kunna ta jobben. Vad är det viktigaste i årets budget tycker du för kompetensförsörjningen? Det är stora satsningar på utbildning, att vi stoppar nedskärningen av utbildning och istället vänder uppåt. Mycket stor satsning både på vuxenutbildning, yrkesvux, yrkeshögskola, folkhögskola, högskola. Vi behöver satsa brett på utbildning och hitta mer flexibla lösningar. Till exempel för nyanlända som kommer att kunna komplettera en utbildning eller att kunna kombinera en yrkesutbildning även med utbildning på grundskolenivå för den som har låg skolbakgrund. Och hur ska vi attrahera fler unga till industrin? Ja, det är en jättesvår fråga faktiskt tror jag. Därför att det är ju bilden av industrin och många ungdomar har en helt felaktig bild av svensk industri idag. Och jag vet att ni jobbar med det själva på många sätt och det där ligger väl det viktigaste ansvaret. Men jag tror också att man ska tänka så här att det är bra att vi kan locka ungdomar att välja industriprogrammet i gymnasiet. Men om de nu inte gjorde det, så tror jag man också kan locka 20-åringar och 22-åringar och 23-åringar att faktiskt ställa om och gå in i industrin. Och där är en möjlighet till exempel via traineejobben som ju innebär ungdomar som har gått en annan gymnasieutbildning än den yrkesinriktade som kanske gick medieprogrammet eller samhälle och som är intresserade av att jobba i industrin. Då kan de gå halvtid yrkesutbildning och läsa bara yrkesämnena tillsammans med att man jobbar halvtid. Och då får man också en hel del stöd från staten för de kombinationerna. Bra, tack!